Hur långt är vi människor beredda att gå för att anpassa oss till andra och smälta in i omgivningen? Skulle du börja tvivla på om väggen här bakom mig är blå om alla andra plötsligt sa att den var röd? Skulle du gå emot ditt eget bättre vetande om någon som du ser upp till beordrade dig att göra det? Skulle du till och med vara beredd att gå emot din egen personliga moral? Och vilka av de här anpassningarna till omvärlden är du medveten om att du gör? Och vilka kommer automatiskt och oreflekterat? Ja, det är såna här frågor som ligger till grund för socialpsykologin som handlar om hur det sociala samspelet påverkar oss som individer. Praktiskt kan man sedan använda de här kunskaperna för att till exempel studera hur vi lär in könsroller och hur vi påverkas av att vara i slutna miljöer som till exempel fängelser. I 4 program ska vi nu därför granska det sociala djuret människan. Vi kommer att visa några riktigt klassiska experiment plus en del nya och diskutera hur vår vilja att anpassa oss formar samhället. Och första programmet, det handlar om den omedvetna människan. Du tror kanske att du är en rationell varelse, att du är medveten om allt du gör. Men socialpsykologisk forskning visar att en stor del av vårt beteende styrs av automatiska processer. I Uppsala utforskas en hittills dold sida av den mänskliga naturen. Fördomar mot andra folkgrupper lurar i vårt undermedvetna. Det vi har varit ute efter det är att se, hänger det här ihop, va? Liksom, har man starka medvetna fördomar, har man då också starka omedvetna fördomar. Och det verkar inte hänga ihop. Hur uppstår då våra fördomar? Och hur långt är vi beredda att gå i vår anpassning till andra medlemmar i människoflocken? ...1669 så dömdes och brändes de första häxorna i Sverige. Och de var här ifrån Älvdalen. En av dem hette Brita Andersdotter och hon var 20 år. Och Brita Michelsdotter, själv anklagad och dömd, fick se sin egen dotter brinna. Så gick det till. På spädbarnslabbet i Uppsala ligger forskningsfronten när det gäller människans tidigaste motoriska och psykologiska utveckling. Här har man upptäckt en viktig milstolpe i barnets liv. Det var säkert. Bara håller lite så ska vi ta den här fel kring magen. Jag håller jag glaset. Ja. Ja, men vi ska sitta med barn kring magen så det är... Vi vill på något sätt kunna se tecken på när barn kan börja föreställa sig ett objekt som de inte ser på en gång. Hallå där! Chup, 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 chup. I det här experimentet så har vi alltså en litet glatt ansikte som åker in bakom ett annat objekt, en skärm, och så kommer ut på andra sidan. Kameran är placerad bakom det lilla ansiktet. Före 3 månaders ålder fortsätter barnet bara att stirra där objektet försvann. Men ett 4 månader gammalt barn lär sig snabbt att flytta blicken till den plats där det borde komma fram härnäst. Det är väl liksom det här som är grunden till fantasin. Det är helt enkelt att de börjar kunna föreställa sig händelser som inte de direkt kan uppleva just nu. Och det är ju fantastiskt alltså att man lär sig att kunna föreställa sig det här objektet när man inte ser det direkt, bara efter några enstaka händelser. Jag tror det var allt det. Det är inlärt och det är automatiskt. Det var min fin. På det här sättet fortsätter vi hela livet att fylla i bristfällig information med hjälp av vår inlevelseförmåga.
Det är nödvändigt för att förstå omvärlden, men kan också ställa till problem. Den information vi själva lägger till är inte sällan helt felaktig. Jag har tittat på material från en häxprocess i Rättvikssocken då, som följde på häxprocesserna i Älvdalen och ägde rum 1670-71. Och där kan man, finns det flera barn som berättar att hur det har gått till när de har kommit att bli övertygade om att de har varit på Blåkulla. Och då är det generellt så att det är ett annat barn som hävdar att man har sett det här barnet där. Sen utsätts barnet för ofta ett ganska starkt socialt tryck att komma ihåg och berätta de här händelserna. Ofta så är det där en del motstånd där. Barnet känner inte att det kan komma ihåg det här och så. När barnen väl gav efter och bestämde sig för att jo, det är sant, jag har varit där. Då kom minnena, då kom upplevelsen av att man verkligen kom ihåg. Hur gick det till då när barn vittnade? Jo, då ordnade man vakstugor. En vakstuga, det gick till så att då samlade man alla byns barn i en av stugorna. Och så fick de inte sova, utan de skulle sitta vakna hela natten. För att om de somnade så kunde en häxa komma och ta dem. Och man kan se dem precis sitta där i november. Kallt och trötta. Och med de vuxna som läser psalmer och böner och så hela tiden. Vakna! Du får inte sova! Vakna! Skräckslagna föräldrar också då. För de också tror att en häxa ska komma och ta deras barn om de somnar. Så rätt som det så ser en av dem då. Titta! Brita! Jag ser Brita, hon tittar in genom taket! Och de här barnen blev sedan vittnen då i rättegångarna. Samma processer som fick barn att se häxor på 1600-talet verkar även inom vuxna i modern tid. Människan är ett flockdjur och anpassning till andra flockmedlemmar är nödvändig för vår överlevnad. Även när vi sitter ensamma och kör bil så anpassar vi oss automatiskt efter hur andra människor beter sig. Lars Åberg och hans forskningsteam har studerat trafikbeteenden ur ett socialpsykologiskt perspektiv. De samarbetade med trafikpolis som mätte upp trafikanters hastighet på vägarna. När bilarna stoppades bad man förarna bedöma sin egen respektive medtrafikanternas fart. Om man nu rättar sig efter annan trafik så är det så att man har en väldigt konstig uppfattning om hur fort andra kör egentligen. Kör man lite för fort själv så tror man att även andra kör för fort. Och då skulle det vara en form av false consensus som man säger på engelska då. När vi var ute på vägen och frågade folk så frågade vi hur fort kör folk i allmänhet förbi den här platsen. De överskattade med en drygt 10 km i timmen hur fort andra körde. Nu vill vi titta på min herres körkort. Det vi till vardags kallar att anpassa sig till trafikrytmen skulle alltså kunna förklaras med den socialpsykologiska termen falsk konsensus. Attributionsteorin förklarar en annan mekanism som styr vårt beteende bakom ratten. Med attribution så kan man säga det att om någon annan kör, man ser någon annan göra något fel i trafiken, då antar man att det beror på att den här personen är en sån personlighetstyp som gör den typen av fel. Alltså det ligger hos den här människan. Medan man, gör man själv samma fel så beror det oftast på att man har lite otur. Råka in i en situation som man inte förväntar sig. Så det är inte ens eget fel. Ja, det är 50 här. Ta det lite lugnt i fortsättningen så spår du pengar. Redan ett nyfött barn attraheras av ett mänskligt ansikte trots att det är första gången barnet ser en annan varelse. Vår biologi har försett oss med ett verktyg för att lära oss mer om omgivningen. Genom att imitera andras ansiktsuttryck lär vi oss att vara sociala varelser. Och mycket av det vi tar in under de första åren blir till omedvetna, instinktiva beteenden. När jag exponeras för ditt glada eller arga ansikte så triggar det igång en reaktion i mina ansiktsmuskler. Och detta sker automatiskt, omedvetet för mig. På psykologiska institutionen vid Uppsala universitet har man länge forskat kring ansiktsuttryck.
Vi har ju väldigt många muskler i ansiktet och de flesta av de här musklerna har vi inte så mycket glädje till mer än att uttrycka eller som fungerar som att göra att ansiktet mobilt, va. Till exempel vi använder en muskel som heter korrugatormuskeln när vi rynkar ögonbrynen, när vi ser lite arga eller ibland rädda ut. Va. Försökspersoner som inte vet vad experimenten går ut på får se ett neutralt ansikte på en tv-skärm. Men under bråkdelen av en sekund, 30 tusendel sekunder, så kort att det inte går att uppfatta medvetet, glimtar ansikten med andra uttryck fram. Arga, ledsna eller glada ansikten. Metoden kallas subliminal eller omedveten stimulering. Samtidigt kan man mäta med elektroder på försökspersonens ansiktsmuskler att han reagerar på det ansikte han inte vet att han ser. Där hade vi mycket kraftiga reaktioner, slog nästan i bort. Är det ett ilsket uttryck som vi får se, då så tonar det in oss ibland då omedvetet till att det här är en potentiellt sett en farlig situation. Och det är så jag tycker man ska se det här, att det hjälper oss att överleva och snabbt plocka upp information. Tidigare försök har dessutom visat att om man exponeras för ett argt ansikte känner man sig själv illa till mods efteråt och tvärtom om man får se ett glatt ansikte. Och dessa reaktioner kanske då ligger till grund för att påverka mig så att jag successivt börjar att känna ungefär samma som du känner. Man skulle kunna gå vidare och säga att det här kanske är en av mekanismerna bakom vad vi kallar ibland för en empatisk förmåga. Att kunna förstå och känna vad andra människor känner. Ja, det var väl en sån här stuga som tinget hölls mot Brita Andersdotter då. De här rättegångarna, de var helt annorlunda än alla andra rättegångar. För här använde man barn som vittnen, man använde tortyr och ingen som hade någonting till den anklagades fördel att säga fick yttra sig. I förhören mot Brita så ställdes vissa bestämda frågor. Har du vänt en ko upp och ner och satt sadel på den och flugit på den till Blåkulla? Har du bolat med djävulen? Då försöker hon förstå om hur kan hon fråga något så konstigt? Och så svarar hon, jag minns inte. Jag minns inte, säger hon. Och så försöker hon verkligen minnas därför att hon kan inte tänka sig att de här höga herrarna som är då Guds ställföreträdare på jorden, att de skulle vilja att hon skulle svara på någonting som inte var sant. Sen började hon minnas och tyckte att hon kanske hade varit i Blåkulla, att det var hennes mor som lärt henne. När Brita den yngre väl erkänt så försöker hon att få även modern att erkänna. Det står jättetydligt i protokollet, så tar Brita moderns ansikte mellan sina händer och så säger hon, du ska se på mig, du ska se upp, du ska se på mig och bara mig när jag talar till dig. Och så säger hon, titta på dem, sedan igår så ser jag bara Gud och hans änglar, och så pekar hon då på landshövdingen och prästerna. Ser du så skinande vita de är? Men Brita Michelsdotter, hon fortsätter att neka. När man väl har bestämt sig och offentliggjort en åsikt blir det svårare att byta ju fler betydelsefulla personer man har sagt den till. Det är också så att man tenderar att enbart se fakta som stödjer ens uppfattning. Confirmation bias brukar man tala om det. Confirmation bias, det vill säga att man försöker hitta information som stämmer överens med de uppfattningar som man redan har. Det är jättevanligt, gör vi hela tiden. Och det är problematiskt, va? Därför att det gör att vi blir väldigt konservativa och kan inte ens låta oss övertygas av nya fakta och vidare. Har vi en mycket fast uppfattning om någonting så vägrar vi att acceptera nya fakta som strider mot den uppfattningen. Om det är så att den uppfattning vi har är betydelsefull för oss. 1994 skakas en mellansvensk stad av en skandal. En högt uppsatt politiker står anklagad för att ha förgripet sig på sin 8-åriga dotter. Och i förhören finns paralleller till häxprocesserna. Politikern och hans fru kommer själva in på akuten med sin dotter som säger att hon blivit attackerad av familjens hund. Hon har rivsår på magen och låren och bristningar på mödomshinnan. Ärendet polisanmäls och flickan omhändertas i 7 månader. Enligt Karin, som vi kallar henne,
egen berättelse så hade hon och kunden hållit på och busat i sängen. Polisen sa redan i första förhöret att är det verkligen sant du berättar nu? Var inte pappa? Ganska direkta påståenden som hela tiden pekade mot att man ville att hon skulle säga någonting som var ofördelaktigt om pappan. Man lanserade en teori om att pappan skulle ha brutit sönder tändstickor och dragit de här tändstickorna på flickan för att det skulle se ut som att det var en hund. I Karins fall så blev hon utsatt för minst 14 regelrätta polisförhör som också är dokumenterade. Och det också var alltså väldigt väl dokumenterat hur obehagligt hon själv tycker att det är att under hela de här förhören bli ifrågasatt. För förhören går hela tiden ut på att ifrågasätta hennes berättelse. Inte att få henne att faktiskt berätta vad som har hänt. Och det fascinerande för den som kommer utifrån, för det här var faktiskt första gången som jag verkligen kunde tränga in i en sån här socialutredning, var just det här totala liksom bortseendet från vad hon sa. Och de har ju dokumenterat allt hon sa. Och ändå så kommer man fram till det motsatta. Pappan släpps i brist på bevis och familjen överklagar omhändertagandet av dottern till kammarrätten. Det är en ny värld som öppnar sig. Det är nya människor som sitter där, som går igenom det här materialet med nya ögon. Och som kommer fram till att det mest sannolika är att det är hunden. Det finns ingenting, skriver till och med kammarrätten, som tyder på att den här flickan ljuger. Det är inte en bra idé, vare sig för att få barnet att berätta mer eller för att få barnet att vara mer korrekt, att markera missnöje med barnets berättelse. Dels att barnet berättar mindre utav vad som är sant, men också att det kan leda till att barnet berättar mer utav sånt som inte är riktigt. 1947 gjorde två amerikanska forskare ett experiment för att se hur våra automatiska slutsatser gynnar vissa och missgynnar andra grupper i samhället. I experimentet visades den här bilden upp. En svart man hotas av en vit man med rakkniv. Betraktaren fick sedan berätta vad han sett för nästa försöksperson och så vidare. Efter att historien vandrat sex led hade kniven bytt plats. Vi gjorde om försöket. Vi lät en försöksperson titta på den här bilden där en välklädd man håller i en kniv och pekar hotande mot en illa klädd man. Så här beskrev han situationen för nästa försöksperson. Jag har sett en situation där en man drar kniv mot en annan. Den här mannen är väldigt välklädd. Han håller en kniv och den andra mannen är långhårig, har något pannband och ser lite sunkig ut. Hur gick det då med slusken i vårt försök? Redan den andra försökspersonen löste problemet med den välklädde våldsverkaren genom att avstå från att berätta vem av männen det var som höll i kniven. Det är en scen där en man drar kniv mot en annan man. Den ena mannen är mycket välklädd och den andra mannen ser inte lika välklädd ut, har pannband och långt hår. Och den sjätte personen fattade beslutet om var kniven logiskt borde höra hemma. Och det är en man som drar kniv som har pannband i håret. Såna här fördomar eller schemata sparar tankekraft. Vi behöver inte tänka efter alls utan kan dra snabba slutsatser i vardagen. På Harvards universitet arbetar ett forskarteam av socialpsykologer med att utforska såna här schemata. De använder ett så kallat IAT-test, ett test som mäter omedvetna fördomar eller implicita attityder. So have a seat and I'll explain the task to you. It's very very simple. This is a very simple measure of association. You'll classify things and we're measuring the speed with which you classify. So keep your fingers on the E and I key and go as fast as you can. And it's okay to make a few errors, but don't make too many errors. Any questions that you might have? Pretty straightforward? Okay. All right. Go.
Idén bakom IAT-testet är att vi tidigt lär oss att para ihop företeelser som salt och peppar, blixt och dunder. På samma sätt kan man testa vad vi förknippar med kvinnor, äldre, homosexuella eller svarta. Varje gång ett svart ansikte eller ett positivt värdeladdat ord syns på skärmen ska försökspersonen klicka med ena handen. Vita ansikten och negativa ord sorteras med den andra. Därefter ska goda ord paras ihop med vita ansikten och tvärtom. If in our experience black and bad has been paired more often and we've learned that association, then this test should detect a difference in how quickly we can pair black and good with black and bad. And it's that difference in the score, how quickly you do one versus the other, that constitutes the IAT effect, so to speak. So it's a simple difference in reaction time to how quickly we can put these together. Having done this task, do you have any predictions about which condition you might have gone faster in or slower in? No, I don't have a prediction. You don't have a prediction. Okay, I actually do for you, because I was listening to the clicks. And so you actually are in a condition where you got black and good first. And usually people who get that condition show a smaller bias than people who get it in the reverse condition. Mm-hmm. However, I feel that you went a lot faster in the white good than in the white bad condition, very much like me. So let's, if you want to press the space bar, let's see what the result is. So what your data suggests is a moderate automatic preference for white American relative to black American. And mine is a big effect. So I show 100 millisecond difference. Wait, so I got the condition. You got the condition. Yes, right. And I got moderate? Yeah. So the findings on race are very clear. They show that a large number of white Americans, conservatively speaking 75%, perhaps a little higher, show a pro-white bias of some sort. I knew the logic of the experiment, and I didn't feel anything when I was doing it, that I'm hesitating more in black and good or the other way around. So it's strange to me to find this out. This is not a measure of our conscious attitudes. So Anat's response is very typical, and it is, in fact, I would say, the appropriate one, because this test is not telling us anything about her conscious beliefs. Her conscious beliefs could, in some ways, be quite different from her unconscious ones. Forskarteamet på Harvard hoppas att IAT-testet ska hjälpa oss att förstå och förändra de beteenden som automatiskt sorterar in människor i bra och dåliga kategorier. I Uppsala har man gått steget längre och undersöker sambandet mellan medvetna och omedvetna fördomar. I det här försöket kombineras subliminal stimuli med traditionella frågeformulär för att kunna jämföra människors omedvetna fördomar med deras medvetna attityder och personlighetsdrag. Själv har försökspersonen ingen aning om vad försöket går ut på. Hans uppdrag är att räkna prickar på en skärm. Samtidigt exponeras han omedvetet för bilder av invandrare. Om vi fryser bilden kan vi se ansiktet, men det hinner aldrig försökspersonen göra på ett medvetet plan. Därefter ska han göra en bedömning av en neutralt beskriven person. Vi visar då till exempel att om det förses så att säga ett urval bilder av utländska ansikten invandrare, och jämför det med de som har sett lika många bilder av infödda svenskar, så kommer de som har sett de här invandrarbilderna att göra en mer negativ beskrivning av den här neutrala personen som de får se efteråt. Va? Och den där negativa beskrivningen ser vi då som ett index på implicit eller omedveten fördomsfullhet. För att ytterligare förvilla byts sen försöksledaren ut så att försökspersonen ska tro att experimentet är klart och att de frågor han nu ska besvara inte har någonting med prickarna att göra. I själva verket ska försökspersonens personlighet testas för att man ska kunna undersöka om det finns något samband mellan hur han är som person och hur han medvetet och omedvetet ser på invandrare och andra minoritetsgrupper. Är man negativ till den ena gruppen, är man negativ till den andra, tredje och fjärde också, va?
Och det har vi ju kommit fram till. Så att det verkar finnas någon mer så att säga, personlighetsmässig bakgrund till allt det här. Det hänger ihop så att säga, va? Det här är vad vi kallar dina explicita attityder. Och den första delen är dina implicita attityder. Och vi försöker se om det finns någon, något samband. Personer som uttrycker starka fördomar har dominanta och auktoritära personlighetsdrag. Men omedvetet fördomsfulla människor behöver inte alls vara rasister. Bo Ekehammar och hans forskarteam har överraskats av resultat som tyder på att det kan vara precis tvärtom. För det första så är det då när det gäller sån här medveten fördomsfullhet så är männen genomgående mer fördomsfulla än kvinnor. Men när det gäller de här implicita fördomarna, omedvetna, där håller vi just på och titta på att det, där verkar det se tvärtom ut. Här är kvinnorna som är mer fördomsfulla till exempel mot invandrare, va? Och det är resultat som ingen annan har tittat på, så där är vi fortfarande liksom lite försiktiga. När de förde fram Brita Mischels dotter till bålet då, så frågade de henne: vill du avsvärja dig djävulen, bekänna Gud och komma till paradiset efter döden? Eller vill du fortsätta ditt sanslösa nekande och brinna för evigt hos din herre i helvetet? Och då fortsatte hon att neka. Och då visade sig att då var lagen sån att man kunde inte avrätta någon mot dens nekande. Så då fick hon gå. Och sen fick Brita Mischels dotter då stå där och se sin dotter brinna. Men omedvetna handlingar ställer inte bara till elände. Psykologielever vid Stockholms universitet har undersökt hur omedvetna handlingar påverkar människor i vår absoluta närhet. Man upptäckte att en omedveten vänlig handling färdas längre än en ovänlig. Då eleverna nonchalant slängde igen en svängdörr i ansiktet på personen efter, hämnades han på nästa man i tur genom att göra samma sak. Men det asociala beteendet upprepades bara i snitt i två led. Då eleverna istället höll upp dörren för den som följde efter, fortplantades det vänliga beteendet i så mycket som 8 led. Är du skeptisk? Du styrs med sanning av några omedvetna reaktioner, eller? Men känner du dig inte lite ovanligt glad just nu? I så fall kan det vara för att du har utsatts för subliminal stimuli. Insprängt bland en massa neutrala ansikten har du fått se den här bilden. 6 gånger under programmets gång. Ja, det där med subliminal stimulering är det svårt att värja sig emot, helt enkelt därför att man inte märker när man utsätts för det. Vi ska fortsätta tala om det omedvetna och det oreflekterade beteendet hos oss människor. Välkommen Henry Montgomery, professor i kognitiv psykologi vid Stockholms universitet. Hur stark är den här dolda omedvetna sidan hos oss? Ja, den är ju ofrånkomlig, den bara finns där och vi kan ju inte göra så mycket åt den. Däremot kan vi ju skärpa oss när det gäller vår medvetna sida. Så vi behöver inte alls bete oss på samma sätt medvetet som den här första omedvetna reaktionen innebär. Alltså om man till exempel blir väldigt bekant med någonting, va, så börjar man så småningom även omedvetet automatiskt gilla det bättre. Va? Så om man umgås mycket med främlingar och så där, så efter ett tag så börjar de bli naturliga och normala och då minskar de här omedvetna reaktionerna. Har du något exempel på områden där omedvetna processer ofta styr oss och vårt beteende? Ja, exempelvis så fort jag träffar en människa så omedelbart så har jag en känsla av att den här är en trevlig människa eller en otrevlig människa. Det här är en människa som gillar mig eller ogillar mig. Väldigt snabbt infinner sig den känslan. Och till viss del är den omedveten. Vilken funktion har de här processerna för vårt liv? Ja, det är oerhört centralt för människor och alla levande varelser att väldigt snabbt kunna avgöra om det här är något som är bra för mig. Är det dåligt för mig någonting som händer omkring mig? Och det där känslorna kommer in där också, va? Att man känslomässigt tar man avstånd eller man närmar sig och gillar det här. Va? Och det har ju naturligtvis en väldigt viktigt överlevnadsvärde att väldigt snabbt kunna avgöra vad som är nyttigt som jag kan göra något bra med. Eller vad jag absolut måste fly undan eller kanske i vissa fall också försvara mig mot, angripa. Det handlar alltså om snabba känslomässiga reaktioner som ofta är väldigt ändamotsenliga. Och det gäller inte bara människor utan kanske att levande i princip. Det ska förenkla
förenkla till det. Förenklar. Vi har inte tid, vi kan inte ständigt gå omkring och tänka ska jag göra si eller ska jag göra så, utan vi måste ju handla snabbt. Och det gäller ju kanske ännu mer djurriket än hos människor. Människor kanske ibland skulle ha nytta av att tänka sig för lite mer. I reportaget där så såg vi flera experiment kring fördomar. Bland annat på Harvard så gjorde de det här IAT-testet som handlade om omedvetna och medvetna fördomar. Vilka slutsatser kan man dra om det? Var ligger fördomarna egentligen? Ja, man kan ju inte säga att de människor som har de här så kallade omedvetna fördomarna att de är genomgående fördomsfulla, utan det här handlar alltså om en första väldigt snabb instinktiv reaktion så att säga, som man sedan medvetet kan förhålla sig till på olika sätt. Man kan ta avstånd från det eller man kan gå vidare och även medvetet ha samma fördom. Det behöver inte hänga ihop. Men många av de här personerna visade då omedvetna fördomar som de inte alls... På vilket sätt påverkas de av de här då? Ja, de kan ju alltså påverkas av det just omedvetet. De kanske sen när de umgås med en människa som de omedvetet har fått ett negativt intryck av, att det kan påverka lite deras sätt att umgås. Och det kan ju bli en självuppfyllande profetia att den andra reagerar i sin tur kanske negativt på mitt negativa beteende och så vidare. Så att det kan bli en verklighet av det här. Det kan bli det. Men om man är väldigt medveten om att det här är att jag har någon... Att nu gäller att inte ha fördomar när jag umgås med den här människan, så kan man ju liksom bete sig på ett helt annat sätt och även medvetet tänka på ett annat sätt. Men hur bär man sig åt för att påverka en omedveten sida? Ja, man kan ju inte direkt med sin vilja styra här, utan det man kan göra är ju att lära sig att tycka om en sak genom att en människa då, att man umgås med dem, börjar fatta att de är som jag genom konkreta erfarenheter och så vidare. Va? Ju mer man gör det, va? Desto mer ändrar man också på den här snabba reaktionen. Men det går inte att videomässigt styra den, utan det handlar om en slags träning. Va? En av de internationella auktoriteterna när det handlar om att bli uppmärksamma och medvetna i vårt beteende, det är socialpsykologen Ellen Langer. Hon har myntat uttrycken mindful i motsats till mindless. Hur skulle du översätta dem? Ja, det är svårt att hitta några enkla ord. Mindless är ju på ett sätt enklare att översätta än mindful. Mindless skulle ju vara tanklös, kanske man kan säga. Men tankfull blir ju konstigt. Utan det handlar alltså om att vara fokuserad, närvarande, reflekterad, veta vad man gör och sådana saker. Va? I förhållande till mer tanklöst. I förhållande till mer tanklöst, ja. I sin forskning så har Ellen Langer visat att det här med att vara mindless, alltså tanklöst, ställer till problem för oss. Att vi inte utnyttjar vår verkliga potential som människor, för att vi allt för ofta kopplar på autopiloten. Well, I think that we respond in this mindless fashion almost all the time with respect to virtually everything we're doing. Whether we're eating a sandwich, we're writing a research paper, we're watching TV, we're playing a sport, that most of the time we follow the rules that we've been taught mindlessly and limit our performance. So when you're mindless, you're behaving based on something that made sense in the past. When you first learn something, if you freeze your understanding of it, then circumstances change, but your behavior remains the same. Basically, I think mindlessness is good if two conditions are met. One, you found the very best way of doing something, and two, circumstances don't change. Okay, I don't think that you can ever be sure of either of those. So why would you ever want to freeze your understanding? So once you deal with something mindlessly, you don't look back at it. It is whatever you called it. So mindfulness basically is putting yourself in a position where you can avert the danger not yet arisen. One of the early experiments that started all of this research on mindfulness was a fun little study where we had people approach somebody at a Xerox machine and simply ask if they could use a Xerox machine. Now, they asked in a way that we typically ask, or in a novel way. So if you ask, can I use a Xerox machine, people were likely, since they themselves were using it, to say no. But if you gave a reason, can I use a Xerox machine because I want to make copies? So the reason is not so reasonable, because why else would you use a Xerox machine? But as long as you gave the reason, people were likely to say yes. My view of mindlessness is that most of the time it comes about by default rather than by design. That the way we learn information sets us up for not being able to give it another look in the future, even if it would be to our best interest to do so.
And so what we do is a fun set of experiments where we tell people one of several things. In one case, we tell them, if you make a mistake, don't worry, it's human to make mistakes. And that's the kind of thing people tell people, but that's not really effective. The mindful group is told, if you make a mistake, see it as a cue to be in the present and incorporate it into what you're doing. We have people first fill out a questionnaire about breakfast. And the purpose of that is to prime morning for them. Now we're going to have them write an essay. The essay they're asked to write, they're verbally instructed, we want you to write about morning. So they write. After a little while, halfway through the experiment, they're given a piece of paper to fill out that asks them now, how do you feel about writing about morning? Was it difficult for you? Morning now spelled M-O-U-R-N-I-N-G. Okay, so we prime them to think early morning, and then now they realize they made a mistake. And the question is, what happens? Remember, half of them had been instructed to forgive themselves if they make a mistake. Half of them are instructed to incorporate their mistake in what they're doing. Several other groups, but just to make it simple. We then have these essays rated by other people, and not by a small margin, those people who made a mistake, who incorporated their mistake in what they were doing, produce work that others preferred to the others, even groups that didn't make a mistake. And then we asked people how much they enjoyed the activity, and they enjoyed it more. So the point is that we act as if it's events that lead us to feel bad, stressed, to be bored, to whatever negative circumstance we're dealing with. And what I'm suggesting is more often than not, if not always, it's a single-minded, mindless view of the event. So that a mindful view then leads us to a life that is far more enriched. Ellen Langer från Harvard University sa detta om hur vi fungerar när vi är riktigt närvarande och medvetna. Henry Montgomery, på vilket sätt är Ellen Langers studier banbrytande? Vad hon beskriver är någonting annat än de här automatiska processerna som till exempel Bo Ekehammar berättade om. Det här handlar alltså om i och för sig medvetna processer. Det handlar om processer som vi faktiskt kan styra medvetet. Vi kan ändra på dem genom att vara mer uppmärksamhet och vaken. Så att det här är någonting vi kan jobba mer aktivt och reflekterat över kanske än de här snabba, omedvetna fördomarna etc. som kräver mycket mer liksom, långvarig träning innan vi kan bli av. Men det här är någonting som vi i stunden kan liksom genast ändra på om vi skärper oss. Det handlar om att skärpa sig kan man säga. Varför är vi då mindless eller tanklösa i vårt beteende? Ja, det har ju flera orsaker. Men en orsak är att vi har ju helt enkelt en begränsad mängd kognitiva resurser till vårt förfogande. Så att om vi koncentrerar oss väldigt mycket på en grej, då blir det väldigt lite kvar till det andra. Va? Så en tankspelprofessor som är enormt inne i sitt skapande vid frukostbordet kanske inte märker att han smular samtidigt i knät och vad vet jag, han kanske blev på fel till och med pålägg på smörgåsen. För han är så inne i sina han eller hon är så inne i sina tankar. Men är det alltid negativt? Nej, så att det positiva är att det kan ju vara en person som är väldigt fokuserad på något annat. Men visst är det ofta, visst kan det vara negativt. Det handlar ju ofta om att man gör bort sig. Alltså man gör saker som inte passar in i den situationen som man är i. Men som kanske som hon sa i programmet. Det från början passade bra in i en annan situation när man lärde sig det här beteendet. Men verkligheten ändras ju hela tiden och det gäller att vara lite vaken på det. Det går inte att ha autopiloten på så pass mycket som vi kanske ofta har. Va? Men det kan det rent av vara farligt. Kan det skapa olycksaliga situationer att man har? Ja, olyckor av olika slag. Allvarliga olyckor som begås av flygolyckor, bilolyckor och så vidare. Inte minst bilolyckor handlar ju mycket om mindlessness. Det har ju visat sig att bilolyckor handlar ju väldigt mycket om att personen helt enkelt, den som är bilförare, är ouppmärksam. Kanske är inne i något gräl med sin fru eller någonting. Eller tänker på något annat. Och sen så händer någonting och personen är inte tillräckligt vaksam. Ellen Langer, hon kopplar ihop det här med att vara reflekterande och närvarande hela tiden. Men det låter som det är någon slags lyckokoppling där. Hon gör lite väl enkelt på ett sätt. För att det här kräver ju också det kräver ju energi. Det kräver ju att man är på max. Och det är jobbigt. Va? Och om man ständigt skulle vara maximalt mindful, det skulle ju kräva väldiga
en väldig ansträngning. Så att det hade, man kan säga att de här som mindless, de slappnar ju av också på ett sätt. Va? Vilket kan vara nödvändigt. Men det gäller att hitta en optimal balans. Det är inte heller frågan om ett antingen eller. Utan det gäller ju att ha ett litet vakande öga på de här lite mer rutinartade aktiviteterna. Att kolla att de går rätt samtidigt som man kanske tänker på något annat. Om till exempel promenerar på gatan. Så gäller det att ha lite koll på att det inte ligger något hundbajs eller någonting där som du bara kliver i. Va? Men att bara tänka precis på hur du får dina steg fram och tillbaka och koncentrera dig max på det vore ju ett ooptimalt sätt att använda dina kognitiva resurser. Utan det är avvägningen det handlar om. Den här väldiga medvetenheten, kan inte den gå över i självmedvetenhet? Att man tänker på vad man gör hela tiden? Ja, och det kan gå för långt. Va? Utan det handlar inte om att det gäller att vara medveten på rätt sätt. Va? Så det gäller att inte att vara medveten om hur jag upplever mig själv just nu, utan vara medveten om hur andra uppfattar vad jag gör. Vara medveten om vad situationen kräver av mig. Va? Så att fokusera inte på mig själv utan på allt annat som är viktigt som jag behöver tänka på. Och inte minst hur jag uppfattas av andra. Va? Det är ofta det handlar om, att man missar att tänka sig in hur andra uppfattar mig. Va? Så när man gör bort sig i olika sammanhang, säger fel saker och så vidare, man kommer in i en främmande kultur och kanske oreflekterat använder sig av svenska sätt att bete sig utan att tänka på att det här är en ny situation. Då är man ju lite mindless. Så de lägena borde vi där borde vara vi borde, liksom, det är det hon säger, va? Att vi måste vara alerta på att det kan vara nya saker i den här situationen som gör att mitt gamla vanliga beteende inte funkar. Va? Okej. Tack så mycket, Henry Montgomery från Stockholms universitet. På vår hemsida så kan du läsa mer om det sociala djuret och ett fenomen som kallas för social smitta, som handlar om omedveten masspåverkan. ur.se/tvuniversitetet är adressen dit. Nästa vecka så visar vi några av socialpsykologins riktigt klassiska experiment kring lydnad och anpassning. De som fick världen att häpna, men som också drog igång debatten kring vilka experiment man egentligen har rätt att utsätta en annan människa för. Den påverkbara människan visar vi om en vecka.